I dagens avsnitt så ska vi evolva Pokémon jag har väntat på att evolva väldigt, väldigt länge. Vi ska också power upp Pokémon som jag har fått vänta på och göra väldigt, väldigt länge. Som jag har sparat till det här avsnittet. Det är dags för 8000 prenumerantavsnittet. Välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go! Jag tänker faktiskt att vi ska börja dra igång på direkten och bara visa min syrras barn då, Hugo, som har varit med på flera avsnitt här i kanalen. Och bara för att nämna, hans och mitt avsnitt ligger faktiskt tvåa i mest tittade på min kanal. Den har fått liksom nästan 40 000 visningar, så det är så himla himla roligt. Och jag vill visa ett klipp där Hugo får en riktigt, riktigt grym Pokémon. Så jag sätter igång klippet, så ska du få tala för sig själv. Här kommer det. Jag fick en legendary Groudon i en box och det var den första Groudon jag fick och jag fångade den på en boll. Nice! Alltså, det är så himla himla nice att han får en shiny Groudon. Alltså, det är som vanligt på de här avsnitten så vill jag verkligen liksom tacka för att vi har nått det här. Jag är så himla glad, jag har liksom 8000 prenumeranter. Och mitt stora, stora mål är 10 000 prenumeranter. Jag är så himla glad. Ni är bäst. Alltså det är, jag har sagt det här så himla många gånger. Men ni vet att jag tycker att ni är liksom helt fantastiska. Och om du är ny här, gå gärna in och prenumerera på min kanal. Om du tycker att det här är någonting intressant. Det skulle betyda jättemycket för mig. Och det här var lite intressant. Jag hade ju förut när jag på mitt Team Go Rocket-avsnitt. När jag fick en Shiny Shadow Sneasel. Och så gjorde en omröstning. Vad ska jag göra? Vad ska jag inte göra? Men jag ska... om jag ska purifiera den, om jag ska powera upp den eller hur jag ska göra. Men sen löste det sig att jag fick en shiny Sneasel. Och jag tror jag har faktiskt, jag har två stycken vanliga shiny Sneasel nu. Och en shadow Sneasel som jag utvecklade till Weavile. Som jag alltid säger fel på, men jag tror det är rätt. Så jag tycker att vi ska köra igång. Och evolva den här. Som jag längtar efter sjukt sjukt mycket. Och liksom, CP:t är, jag vill säga IV är helt okej, alltså det är riktigt, riktigt nice, det är så, det blir så himla, himla nice. Och vi ska powera upp den här också, det kommer bli, oj oj oj, det här är alltså riktigt, riktigt fin. Weavile, du sa ju rätt. Och den blir, vad låg, den går upp så pass lite. Jag tänkte att det går upp mycket, mycket mer, eller? Jag blir lite förvånad. Men det blir inte så, den var ju ganska... Vi powerar upp den nu då. Och frågan är vilka attacker vi ska... Nej men är den så låg när man evolvar den? Det känns jättekonstigt. New attack. Vi har Ice, Charge och Avalanche. Vilket är väldigt, väldigt, väldigt bra attacker. Det är antingen isattacker eller dark-attacker man vill ha. Och jag kan vara sugen på den här dark-attacker. Oj, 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 alltså nu börjar vi närma oss här, alltså den blir riktigt, riktigt hög. Och frågan är om jag maxar inte mina Pokémon på direkten, jag brukar vänta lite med det. Nu är det på 9000 Stardust, 2800 där, det är riktigt fint. Jag tror om man har ett perfekt IV så skulle den kunna bli runt 3000, precis där. Än så länge kan vi fortsätta. Man skulle ge, ja, vi får se vad vi når. Vi kan fortsätta. Det skulle vara kul att få den, om man skulle kunna power upp två till, men jag tror inte det. Där. Okej, okay. Där tror jag vi faktiskt stoppar för nu. Boom, boom. Alltså jag är riktigt, riktigt nöjd. Riktigt, riktigt rolig. Här har vi Drillbur. Alltså den är så himla, himla nice. Här har jag längtat efter hur mycket som helst. Och IV:et är faktiskt väldigt, väldigt bra, den är lucky och jag har bytt den med brorsan och vi evolvar upp den. Den är 1164, så den här kommer bli väldigt, väldigt hög på direkten. Och den kommer bli ny i Pokédexen, jajamän, det kommer bli, självfallet. Boom! Och den här är riktigt, riktigt bra, det här är en liksom top Pokémon om man säger så. Excadrill, riktigt, riktigt. Jävligt. Och den är... Och jag tror vi måste ta till 23 stycken poäng där plus Mudslap,
Drill Run. Jag tror det är, jag tror vi redan fick de bästa attackerna i alla fall för ground. För ground. Så det är ju fruktansvärt trevligt. Candy sa att vi har ingen candy kvar. Oj, oj, oj. Nej, nej, men vi, jag känner inte att jag vill slösa några rare candy just nu på det här. Får vi se om det kan bli några 9000 eller 10000 avsnitt, så vi kan fortsätta power up den här. Men jag är riktigt, riktigt nöjd. Alltså det är, kör en liten enkel evolve här. Och frågan, vi har 100 candy. Vi tar bort den här bara för att se, det är väl, den heter Burn, vad är det, Burmy. Vi evolver upp den här, där också en helt ny Pokémon. Som jag har haft väldigt svårt att få candy. Jag tror jag har kläckt faktiskt några. Någon. Jag har haft väldigt, väldigt svårt att få candy till den här. Men då har vi den. Boom! Och den här ser ju riktigt, riktigt fin ut. Machin. Det är alltid de här uttalen. Det är, den har riktigt fin. Och vi har ju någon där. Den gröna. Vi ska se här vad vi kan. Vi kan bara kolla på Ivet lite snabbt här. Ivet är ingen bra alls. Här, kolla! Så vi bara kollar här, den är skuggad, så betyder att vi inte har den, bara så vi inte gör något dubbel här nu. Och där fick vi en liten lagg, när har vi satt igång den. Riktigt, riktigt trevligt. Och de här är ju inte användbara överhuvudtaget. Ni som undrar varför jag håller på med mitt hår hela tiden är bara för att jag klippte det idag. Så det är inte exakt som man vill ha det. Det är alltså när man har nyklippt med. Där har vi den. Warmadam. Okej, okay. Nice. Kan funka för Great League eventuellt. Varför inte? Här har vi Tangrowth. Som vi ska visa så. Och den här ska vi power up också. Den här kommer bli, alltså den här är riktigt, riktigt bra gräsattackerare. Och de bästa attackerna för den här är Wine Whip och Power Whip. För det är de attackerna vi ska ha. Där! Nu är vi tillbaka. Alltså, den här är frågan om vi kan få den över 3000 precis nu. 2951. Alltså det här kommer bli, här kommer bli på håret. Alltså vi har, vi avvaktar lite, men vi har två power-ups till, så vi kan få den över 3000, vilket är riktigt, riktigt trevligt. Nu ska vi göra något helt annat. Eller, alltså vi ska ju fortfarande hålla på med Pokémon Go. Men, jag fick en shiny för ett tag sedan. En shiny Pokémon som jag har velat ha hur länge som helst. Den är alltså relativt ny shiny. Men inte för att dra ut på tiden så fick jag en shiny Lapras. Alltså det var så himla, himla nice. Ivet är inte så bra. Jag ville bara visa den. Jag är, alltså, riktigt, riktigt glad över den, och det är alltså hur roligt som helst. Jag tänkte att jag ska visa en till shiny. Jag fick faktiskt med också när jag var ute och raidade. Jag körde tre stycken legendariska raidaren här, jag fick en shiny Heatran. Vilket var också, alltså, riktigt, riktigt roligt. En som jag, alltså, generellt vill jag väl inte power up en Heatran, men det är klart jag kommer vilja göra det någon gång, men jag kommer nog inte vilja power up den här. Då får jag väl, alltså, hålla byta med någon annan som har shiny Heatran. Och så kan jag hoppas att den blir lucky. Men det var riktigt, riktigt nice. Men nu är det dags. Det är en legendarisk Pokémon som jag bytte med brorsan. Och den blev lucky. Och det är såklart, ser ni. Alltså den är så himla, himla fin. Garutina. Riktigt, alltså den är så himla, himla nice. Och Shadow Claw, Shadow Ball är de bästa attackerna. Så den här nu ska vi power upp. Med, vi har 151 candy. Och vi kör alla candy tanken, så får vi se vad vi kan komma. Förhoppningsvis över 3000. Inte många, många power-ups vi kan göra. Om vi blir lite precis att vi inte har candy och vi har några kvar, så kan jag lägga in rare candy. 3400 exakt. Alltså det är den blir, jag tror bort den kunde bli så här himla hög. Vilket är riktigt, riktigt nice. 3453. Alltså jag känner, vi tar iTeams. Grejen är, jag har ganska mycket rare candy. Jag känner generellt att jag kanske har för mycket ibland, lite lyxproblem. Men vi ska se, ja, boom. Frågan om vi ger den candy igen. Så, nu får du äta lite.
Boom. Okej, okay, det här blir perfekt. 3505. Det blir, alltså det blir jättefint. Det är jag riktigt, riktigt nöjd med. Till det här. Sen när jag pratat upp alla Pokémon och så fixat alla nya, så tar, ska vi ta en titt på toppen såklart. Kolla här, en Terrakion, en Lucky Terrakion som man då har bytt med brorsan. Det är många sådana byten. Ivet är, ja men, alltså, ja men det är godkänt. Alltså det, vi har inte så mycket candy, vi har fina attacker. Vi, ja men vi bara drar upp den här nu. Det, okej, okay, där har vi stopp. Nu är frågan hur mycket candy vi vill ge. Alltså jag skulle vilja ha den här över 3000. Och jag känner att vi kommer relativt inte ta allt för mycket candy. Det kostar fortfarande inte så mycket. Så vi får se nu om den här candyn räcker. Om vi kan få upp den hela vägen. Position 119. Vi drar en till. 2771. Det är 52 varje gång. Bara grejen är när den kommer att halveras. När den kommer, vi kommer inte få lika mycket på power-upen. Boom. Okej, vi fortsätter. Vi kommer nå, alltså vi kommer vara på gränsen. Det kommer vara på gränsen. Ja men kolla. Och så, och där har vi slut. Ja men vi nöjer oss. Så då. Ska vi nöja oss så? Men jag tror vi, ja men jag tror vi gör det. 3032. Alltså det är, låter den vara, så nu har vi ändå fått upp den väldigt, väldigt mycket. Kolla här, alltså Salamence, alltså den. Men IV kanske det är det bästa, 12, 12, 14, men det är Lucky Shiny. Och den har alltså Dragon Tail, Outrage, och den är så himla fin. Så jag tänker att vi, utan att ha den här laggen, där ja, så drar vi upp den här nu en liten bit så den kommer lite högre upp i min topp. Det är, alltså, det, är så här, det är klart värt att power den här, den är så värd att ha som drakattackerare. Den är alltså, vissa säger att den är bättre än Dragonite, den är bättre än Dragonite i vissa aspekter. De turas om lite där, men jag tror Salamence generellt ska ge lite mer skada. För den har bättre, ska ha bättre attack och sådär. Ska vi se vad vi vill få den här nu att stanna, det är en fråga som kan vara svår. Vi måste få ett fint, en fin siffra tycker jag. Och vi gör en sån här fin lag igen. Det här är alltså, det är så här, vad som händer. 1305. Vi ska se, 1331. 1305, ja, men det blir faktiskt okej. Okay. Det är snyggt, det är ju så. Vi tar en titt på min topp så ska vi se vad de här Pokémonen nu som jag har evolvat och power upp, var de hamnar i toppen. Ja, men där. Så, här har vi toppen. Okej, på första sidan så har vi ingen ny Pokémon. Men om vi bläddrar ner lite, vi säger att här blir då nästa sida. Här har vi då Giratina som kommer upp riktigt, riktigt fint. Vi har min Shiny Lucky Salamence. Jag har två, en eller alltså en vanlig Salamence Lucky. Som är lite högre, den kan få vara lite högre. Så det är riktigt, riktigt nice. Här har vi, där, boom, där kommer Terrakion. Som får en fin plats också. Men det är riktigt nice. Och jag kom på. Vi ska faktiskt power upp Togekiss. För att den är riktigt, riktigt bra i Master League. Och även Ultra League. Men Ultra League är 2500. Och det är så kul nu de här. Alltså, jag glömmer inte bort exakt namnet. Men Pokémon Go Battle. Alltså det är riktigt nice att det har kommit. Och grejen är, jag har inte kört så mycket. Jag har faktiskt bara kört 5 matcher. Och det ska vi ta en titt på. Efter jag har powerat upp den här nu en fin bit. För jag ska claima mina första rewards. Jag har inte, alltså jag har inte kört mer. Okej, där tog det stopp. 3253. Det är så attackerna kan man väl kanske ändra lite. Jag tror den här Togekiss kan ha flamethrower vill man ha som är väldigt, väldigt bra. Men ni kan skriva i kommentarerna om ni är intresserade av så här Go Battle League avsnitt. För jag känner att det är riktigt roligt att göra. Så skriv i kommentarerna om ni vill ha såna avsnitt. Boom! Då har vi fått upp dig riktigt, riktigt högt. Och grejen, vi har ju lite mer Pokémon. Vi har Porygon Z, vi har Magmortar. Och Magmortar känner jag att nu drar vi vidare upp det här i det här avsnittet. Det är liksom det 8000 prenumeranter, du ska liksom upp. Vi drar upp den en bit. 1334.
56. Ja, vi kan. Vi ska se. Undrar om jag parar upp det nu med 15 candle eller inte. Men vi nöjer oss där, vi nöjer oss där. Den kommer upp dit bredvid trackern, riktigt nice. Och vi har även Porygon C som vi ska power upp. Och jag har faktiskt 303, det är riktigt nice. Vi nöjer oss där. Med Hidden Power Solar Beam attacken är liksom Porygon C inte bra generellt, men den är nice att ha för den kan bli hög CP och den är, ja, den är nice. Där boom, här har vi också Tangrowth som vi kommer upp med där. Heracrossen är precis före mina fina Heracross. Och där har vi då Tangrowth och den är 2973. Den är precis i brev och även då kommer Excadrill där på den här platsen. Alltså det är riktigt nice att ha Pokémon uppe. Det var ingen som kom upp till min första topp. Jag skulle, och där just det, wow! Riktigt, riktigt nice av det också. Jag är så himla glad över den här. Till och med att jag glömde bort den, jag bara, sådär liksom, det är helt otroligt. Riktigt, riktigt nice. Jag har ju Giratina då som jag skulle kunna vidare power up. Så himla, himla fint. Så vi får se om jag kan, kanske när vi får 9000 prenumeranter. Alltså det, se vad jag kan powera vidare upp för Pokémon som vi kan få till en helt ny topp. Och jag vill så gärna ha en Shiny Mewtwo. Och grejen var, jag skulle faktiskt powera upp en Armored Mewtwo på det här avsnittet. Men det har kommit en ny Armored Mewtwo med en annan attack, Psystrike, och den är bättre än Psychic. Och du vet, det blir så fram och tillbaka, vad ska man göra, vad ska man inte göra. Så jag avvaktar med den. Jag glömde ju helt bort att visa mina rewards i Go Battle League. Jag har liksom väntat för att claima det till det här 8000 prenumeranter avsnittet. Så det är det vi ska göra nu, jag har ingen aning. Jo, men jag vet hur man gör, man trycker här. Boom. Och jag har bara kört alltså 5 matcher. Och det var 5 Great League matcher jag körde. Och jag vann alla de 5, vilket är trevligt. Så första var då Stardust. Andra är Random Bear. Nej, det är random vad som helst. Det var en Charge tror jag. Charge game, riktigt nice. Sen drar vi lite Rare Candy. Och jag antar att det var bara en. Sen har vi en Pokémon event med. Vi tar lite mer Stardust. Och nu börjar det regna ännu mer. Vi collectar sista rewarden här. Det är en Snorlax. Undrar om den har något bra... Moveset, jag hoppas att den har Body Slam. 11, 14, 11. Ingen bra, tycker jag. Lick och Super Power Horn. Okej. Okay. Och nu frågan, vad gör man nu efter det här? Man claimar ranking. Claimar ranking. Ja, rank. Rank 2. Så det är så bra. Åh, Stardust. Nice. Mm. Så nu kan jag battla igen alltså. Och nu ska det ju vara Master League. Och här är premium. Då måste man köpa ett pass, eller hur, på den här? Eller? Ja, det kostar ett trade. Ja, då kostar ett trade pass. Det är riktigt, riktigt nice. Ni får skriva i kommentaren om ni vill se lite Go Battle League matcher. Jag hade mer grejer planerade, men jag känner att det blev så himla mycket gjorde på avsnittet och det är säkert redan långt nog, så vi kommer spara det till andra avsnitt. Om ni gillar det här nu, gå jättegärna in om ni är nya och prenumerera på kanalen och tryck på den lilla bjällran så ni får liksom meddelande när jag släpper ett nytt avsnitt. När jag släpper ett nytt avsnitt så får ni ett litet meddelande om ni har tryckt på den lilla klockan, så kan ni gå in och titta på det på direkten. Lämna jättegärna en like per avsnitt, det skulle betyda jättemycket, det vet ni. Kommentera vad ni tycker och tänker, vad ni vill se härnäst. Om ni har andra tankar, skriv det nere i kommentaren. Och jag har ju tips, ni som har, alltså vill ha mer vänner. Jag har mina 200 vänner och det är fullt, så jag kan inte få liksom ta in fler vänner. Men skriv i kommentaren så kan ni lämna era vänkoder till andra. Så kan de bli vänner med er helt enkelt. Så allihopa, nu får ni ha det så himla bra. Vi ses i ett nytt avsnitt. Ni är bäst. Tjada på er. Grymt bra ju. Det här var ännu bättre än jag trodde. Här ska man ju sitta alltid alltså. Okej. Ett, två, tre.